Kan vi snart göra en fiskgryta. Förutom att laga riktigt god mat är det minst lika viktigt för mig att hålla ordning och reda i köket. Och för att kunna göra så enkelt som möjligt, lådor. Vid skärbrädan, eller anslutning till skärbrädan, så att du slipper springa fram och tillbaka till soptunnan eller komposten eller vad det nu är. Så då har jag till exempel lök här. Kan du lägga ett skal i den här. Kanske vill hacka löken här. Så är det som en låda för det också. Chili. Så vill jag inte använda toppen. Men då har jag en låda här som är tom. Den kan jag använda till framtida matlagning. Vi har tomater. Blasten, den lägger vi där i. Locket lägger vi där i. Jättegod i en sås. Sen bara tärna upp den här härliga tomaten. Så där. Nu är vi klara här. Jag har inte behövt springa från skärbrädan en enda gång. Det är rent och snyggt överallt. Och allting är sorterat redan. Livet är enkelt. Tack för mig.